Musik gör sig allra bäst live om du frågar mig, och livemusik gör sig ännu bättre utomhus tycker jag. Det ska du få nu när vi ska presentera nästa finalist till vår lokala final av P4 Nästa. Igår fick ni möta Moa Schwab i Gnesta. Johanna Eggsten träffade henne. Det skedde i hennes producents vardagsrum. Nu när det är dags för nästa finalist så har Jonas Karnesten träffat honom på en plats som han själv har valt. Ja, vi frågar väl direkt utan att presentera dig. Varför har du valt den här platsen? Jag tyckte det skulle vara passande att köra vid studion helt enkelt. Ja, kändes bra. Det är här det är inspelat, så varför inte? Så där låter han, artisten som är finalist nummer 2, eller ja, det är ju inte någon ordning på, men den andra finalisten som vi presenterar den här veckan. Den här veckan får du nämligen alla 5 finalisterna. Exercise är artistnamnet. Martin Möller döljer sig bakom detta artistnamn. Martin, hur började musiken för din del? Ja, jag har alltid varit musikintresserad ända sedan jag var liten, så... Jag hade en liten tv på rummet och den stod ju på Z-tv mer eller mindre dygnet runt. Så det har alltid varit någonting med musiken som bara har greppat tag i mig på något vis. Och när det gäller musik, influenser kommer från många olika musikstilar. Det stämmer bra. Jag har lyssnat på det mesta. Jag började lyssna väldigt mycket på Backstreet Boys när jag var liten, och sen presenterade min bror mig för Iron Maiden, och sen upptäckte jag Eminem. Så det har kommit från alla olika typer av genre och håll genom åren. Och vad var det du fastnade för? Det var att, jag brukar säga att musiken är den närmsta riktig magi vi kan komma. För att med några noter och några välvalda ord så kan känslorna i kroppen hos människor förändras helt och hållet på bara några sekunder. Så det är väl det, tycker jag. Just det här, att man kan relatera till det så pass djupt och starkt. Det här med texter, är det också viktigt för dig? Gud ja, det är A och O tycker jag. Att du kan ha hur bra musik som helst, men om du inte har någonting intressant att säga så är det väldigt svårt att lyssna på det. Har du alltid skrivit? Ja, det har jag. Ända sedan jag var liten så det har varit allt från dikter till dagbok till musik till ja, allt egentligen. Det ni hör, det är alltså artisten, P4 Nästa artisten Exercise. Han ska nu få framföra sin låt, sitt tävlingsbidrag. Vi ska få höra ytterligare en låt lite senare. Vi ska prata mer med honom. Den här låten ska han vara med och tävla i P4 Nästa i Sörmland. Låten heter Frihet. Så länge som jag kan minnas så är det här det enda som jag ville göra. Musiken, det gör mig kär. Den ger mig frihet att spendera all min tid på det som gör mig lycklig, så att jag kan vara fri. Inte ruttna bort på något jobb där någon annan bestämmer värde på min tid. Lönen gör detsamma. Behåll du dina pengar, jag skaffar mina egna. Sliter i min studio på scenen jag presterar. Så låt mig ta en sekund att presentera mannen bakom micken, så ni fattar vad jag menar när jag säger att jag är den som kommer att leverera det ni kommer lyssna på i år och många flera. Har aldrig spelat in på mitt modersmål förr, men nu är det dags för mig att sparka in den dörr som hållit mig ute i snart 10 år. För alla som gör nu kör över fälsingens hår. Vill ha svensk musik, helst hunkung och skön lyrik. Därför är det dags att jag visar vad jag går för. Ge mig mikrofonen, se och lära och hör. Vi har inte haft en svensk rappare sen afasi, med texter värda papper som de skrivs ner i. Bara massa gatna snack och ganja ganja. Verkar som att de dummar ner varandra. Minns ni den tiden då texterna var tydliga? Minns ni de dagar då rappare var fyndiga? För jag kommer ihåg fjärde världen och fattar hur Markoolio var bättre än det som spelas nu. Därför är det dags för mig att komma hem igen, spela in på svenska som en vanlig svenne. Men inte någon Eminem i lilla landet lagom. Spelar ingen roll hur mycket som ni ser i dem. Jag vill bara visa att vi kan gå tillbaka till
rappens glansdagar som vi alla saknar. Det är dags att vakna, vi har slumrat länge nog. Fattar inte att det är så här lång tid tog. Innan någon klev upp och tog lite ansvar. Var har jag befunnit mig i alla era dagar? Jag har sökt lyckans lott över havet. Men nu är jag här och det är nog bra det. Vi är i behov av en renässans. Säg vad kan vi finna den någonstans? Leta inte längre, jag tog med den hem. I resväskan fanns det gott om plats för den. Så nu är jag här, tacka mig senare. När jag gjort hela scenen lite renare. Rensa bort skräpet, allt undansköljs. Vilka kommer vara kvar när ribban nu höjs? Frihet alltså med Exercise som är en av finalisterna i P4 nästa. Ja, då var det trafikmeddelande för er som färdas på E4 från Vagnhärad i riktning mot Tystberga. Där ska det stå en människa och byta däck på en lastbil i höjd med Hagby. Han ska vara rätt nära vägen, så var lite extra försiktiga ni som kör där. På E4 från Vagnhärad i riktning mot Tystberga alltså, där ska det stå en person och byta däck på sin lastbil i höjd med Hagby. Och han ska stå ganska otäckt nära vägen, så var extra försiktiga ni som kör där. Vi har just hört ett bidrag i P4 Nästas av finalisterna i P4 Nästas Sörmland. Det är alltså Exercise som ska tävla med låten Frihet. Han gjorde det utomhus i Eskilstuna. Han valde platsen själv utanför ett studieförbund där han har sin replokal. Tittar vi upp mot himlen just nu så solen, ja, den var här förut. Nu kommer det mörkare och mörkare och mörkare moln. Tekniker Mikael Strang ser lite halv orolig ut. Vi har all teknik utomhus nu. Men ja, vi håller tummarna för att det här går bra. Han kommer kasta sig över mixerbord och allting och täcka den med sin hela kropp. Han är på väg. Martin Möller, artisten som har fyndiga texter skulle jag säga. Den här texten är en liten känga åt svensk rap, får man säga. Ja, det tycker jag verkligen att man kan säga. Det var, jag skulle kunna säga att det inte var meningen, men det skulle faktiskt vara en ren lögn. Så, ja. Vad tycker du om svensk rap så här långt? Det finns väldigt många bra svenska rappare faktiskt. Det ska inte stickas under stolen med. Men jag tycker att all musik utvecklas ju såklart och det utvecklas åt olika håll samtidigt. Jag tycker dock det är väldigt oturligt att det som verkar ta mest plats och höras mest är sånt som är enligt mig relativt substanslös ganska ofta. 10 år har du hållit på och skriva och rappat på engelska. Det har också tagit dig till samarbeten på andra sidan Atlanten. Det stämmer. Jag har samarbetat med ett litet indiebolag bort i USA i flera års tid förut. Vi gick skilda vägar nu 2016. Så jag har varit med på några album där borta. Jag har fått med på min debut-EP fick jag med två av mina barndomsidoler som är ganska stora där borta i USA, så det kändes riktigt häftigt. Jag var inte så blygsam nu, berätta. Nej, det var ju, det är en grupp som, eller en duo rättare sagt, som heter Potluck därifrån, som har samarbetat med, ja, de flesta helt enkelt. Och jag fick deras uppmärksamhet när jag släppte min låt och video 4-Minute Masterpiece. Den var ju lite inspirerad av dem och då hörde de av sig och jag tänkte att men vi chansar och kollar vad som, om man kan få med dem, och det lyckades jag få, så det var väldigt häftigt faktiskt. Vad betyder det för dig? Det betyder oerhört mycket. Det var ju som sagt min debut-EP och då få med två av mina barndomsidoler som var några av de största anledningarna till att jag ville göra det här själv. Det var verkligen massivt. Du har gått och dragit på det här med att skriva på svenska, men nu har du verkligen kommit loss. Vad var det som fick dig att komma igång på svenska? Det var att eftersom att jag alltid har kört på engelska så har jag byggt upp en ganska bra lyssnarbas utomlands, vilket känns jättehäftigt. Men det är ju inte lika lätt att boka spelningar utomlands som det är här i Sverige. Det är ju mycket som ska stämma överens för att man ska få det att gå ihop. Och det visar sig att, ja, som jag sa i Frihet, svensk publik vill ha svensk musik. Så jag kände att jag får helt enkelt ta och se om jag kan göra det på svenska också och få det att bli bra. Så kanske man kan, ja, få synas och höras lite mer här på hemmaplan helt enkelt. Du har fått en del kommentarer för du har släppt annan svensk musik nu. Ja, jag har släppt 2 stycken singlar på svenska hittills och jobbar ju på ett album. Så jo, då var det ju, det har varit en hel del kommentarer från folk. Några som har upptäckt mig via det och några som har lyssnat på mig sen innan som
inte var direkt beredda på att jag skulle köra på svenska. Så det var det väldigt, väldigt kul att se faktiskt, se reaktionerna. Vi har valt att sända utomhus idag, lite grann utav att vi är mitt uppe i denna coronapandemi. Hur påverkades du av den här coronapandemin när det gäller spelningar och sånt? Nu i slutet på förra året så höll vi på, eller jag rättare sagt höll på att planera in spelningar för det här året. Det var ju många som höll på att gå i lås och några som hade gått i lås. Men de har ju ställts in nu på grund av corona. Så det är ju väldigt trist faktiskt. Så jag har istället börjat köra hemifrån och lägga ut på YouTube istället. Så först, man får göra det man kan helt enkelt. Din stora dröm är förstås att leva på musiken, men än så länge är du inte riktigt där. Nej, det stämmer. Det är lite extra pengar här och var, och jag har alltid sagt att pengarna är väldigt sekundärt för min del. Jag vill egentligen bara kunna ha, ja, som låten handlar om, ha friheten att kunna lägga min tid på det här. Tyvärr så krävs det ju då att man har råd att betala hyra och äta mat, men jag struntar i hur mycket jag tjänar på det så länge jag faktiskt kan lägga min tid på det här. Det är det som är det viktiga för min del. Ja, säger Martin Möller som alltså tävlar med låten Frihet. Men du ska få framföra ytterligare en låt nu. Vad blir det? Det blir låten Tomma ord som jag faktiskt släppte nu i fredags. Så det blir premiärköra den nu här. Så det ska bli väldigt spännande. Vi ska prata lite mer med dig efteråt. Lite om hur det är att tävla och varför du valde att tävla i P4 nästa. Men nu, Tomma ord med Exercise. Solen i ögonen, mitt i natten drömmar jag mig igen. Försöker vara hel och hålla mig i skinne. Försöker få ditt ansikte radera från mitt minne. Aldrig får jag andas ut och varva ner i sinne. Sluta mig tillbaka, inte lida men det brinner. Trodde inte att du var som alla andra kvinnor. Trodde inte att du skulle krossa mig, jag hinner inte samla mig, försöker må bra. Försöker stå på de ben som jag har. Samla den kraft som jag ger och du tar. Men jag ser att du snart så är det uppenbart. Att du inte brydde dig det minsta lilla. Egoist och narcissist, du får mig att må illa. Spinner du kontroll men jag försöker att stå stilla. När du fick mig att mina hemligheter spilla. Det är du som är skyldig till det. Monster jag blev, så jag vill att du vet. Vill att du ser vad du skapade med. Allting som du gjorde när du bröt varenda ed. Trodde aldrig att jag skulle bli den som du svek, men återigen sitter jag här på kanten av en avgrund. Från en relation som jag trodde var sund. Kan du se vad du har gjort mot mig nu? Du och dina tomma ord. Den du trodde att jag var dog när du lämnar mig kvar. Jag är inte den jag en gång var. Fylld av är den ifrån våra dagar. Borde inte stanna kvar. Så jag tar tillbaka det jag gav. Kan du se vad du har gjort mot mig nu? Du och dina tomma ord. Den du trodde att jag var dog när du lämnar mig kvar. Jag är inte den jag en gång var. Fylld av är den ifrån våra dagar. Inte stanna kvar, så jag tar tillbaka det jag gav. Kan inte andas, känns som att luften töms i mina lungor. Jag trodde du var just den som jag behövde. Jag trodde du var drömmen, men det blev en mardröm. Min svep till lugnen, jag minns när du sa att du aldrig skulle såra mig. Minns när du la dig i sängen där bredvid mig. Minns när du lovade att du inte skulle lämna mig. Och minns när du gick ifrån vårt hem som jag gav till dig. Du visste om mina rädslor och sår. Jag blottade mig för dig i alla år. Visade ärren jag bar på sen jag var barn. Och du sa att du skulle läka dem, men det var bara tomma ord, spel för galleriet. Lekte med mig, förnekade min vi vet båda vad som hände och synden du bär på. Men du kommer få det du förtjänar, det svär jag på. Kan du se vad du har gjort mot mig nu? Du och dina tomma ord. Den du trodde att jag var dog när du lämnar mig kvar. Jag är inte den jag en gång var. Fylld av är den ifrån våra dagar. Borde inte stanna kvar. Så jag tar tillbaka det jag gav. Kan du se vad du har gjort mot mig nu? Du och dina tomma ord. Den du trodde att jag var dog när du lämnar mig kvar. Jag är inte den jag en gång var. Fylld av är den ifrån våra dagar. Borde inte stanna kvar. Så jag tar tillbaka det jag gav. Kan du se vad du har gjort mot mig nu? Du
Du och dina tomma ord. Den du trodde att jag var. Dog när du lämnar mig kvar. Jag är inte den jag en gång var. Fylld av är det ni från våra dagar. Borde inte stanna kvar. Så jag tar tillbaka det jag gav. Kan du se vad du har gjort mot mig nu. Du och dina tomma ord. Den du trodde att jag var. Dog när du lämnar mig kvar. Jag är inte den jag en gång var. Fylld av är det ni från våra dagar. Inte stanna kvar. Så jag tar tillbaka det jag gav. Tomma ord med Exercise. Ny svensk rapmusik direkt från Eskilstuna den här dagen. Exercise tävlar alltså med låten Frihet i tävlingen P4 nästa Sörmland. Vad var det som fick dig att söka till den här tävlingen? Jag tyckte att jag gillar själva upplägget och konceptet med tävlingen och tyckte det var väldigt det var en väldigt bra chans för mig nu när jag precis har kommit igång på svenska, tänkte jag att ja, men kanske få lite mer exponering här i hemlandet och alltså, jag tyckte det var väldigt bra upplägg och koncept, så jag kände att det här kan vara väldigt kul. Det här med att tävla i musik då, vad tycker du om det? Jag tycker att konceptet med att tävla i musik är väldigt svårt för mig, för att musik är så subjektivt hur man uppfattar det, så jag skulle ha väldigt svårt om jag var domare att välja ut någonting, någon finalist eller liknande, så på det sättet tycker jag konceptet är väldigt svårt, men jag tycker samtidigt att det kan vara väldigt bra för dem som jag känner att jag får i alla fall en chans att utvecklas väldigt mycket av det, så det tycker jag är oerhört bra och oerhört viktigt. Vad skulle det innebära om du skulle vinna en sån här tävling och gå vidare? Det skulle vara hur mäktigt som helst. Förhoppningsvis så skulle det innebära att jag skulle få lite mer chanser här i hemlandet att synas, höras och få göra det jag mår bra av helt enkelt. Du, hur är det att vara svensk rappare nu då? För nu är du riktigt svensk, men man tackar mig när du sjunger på svenska liksom. Det är väldigt ovant, men det är väldigt intressant ändå. Det har hjälpt mig att utvecklas på ett sätt som jag inte visste att jag egentligen kunde. Så det har varit väldigt spännande för min egen del att se vad jag faktiskt är kapabel till. Säger alltså Exercise, Martin Möller heter han. Och i detta nu, ja, då kommer också regnet till Eskilstuna. Så vi packar ihop så smått härifrån, men avrundar med att säga att vi fortsätter att presentera artister, finalister i tävlingen P4 nästa Sörmland under den här veckan. Så redan imorgon, ja, då får du ytterligare en finalist. Nu har du fått två stycken. Röstningen, du kan säga att du har halva makten när det gäller att vara med och avgöra den här tävlingen. Röstningen, den drar vi igång på fredag. Då har vi nämligen alla fem finalisterna klara. Jonas Karnsten alltså tillsammans med tekniker Mikael Strang som träffade Exercise som precis nu då hinner få ihop grejerna innan regnet kommer. Förmiddagen fortsätter här i P4 Sörmland.